Äntligen måndag. Tea Party är tillbaka och idag på ny tid klockan 4 för att vi har en jättehärlig OS-special idag. Och till det har vi bästa möjliga gäster. Vi har flerfaldig tourvinnare och som har vunnit Solheim Cup åt oss i Europa. Katrin Nilsmark, välkommen hit. Tackar. Tack. Du, vi har satt golf, kommer att sända OS. Stämmer. Ja, vad härligt. Blir det många timmar tror du? Ja, jag tror det. Jag har faktiskt inte fått reda på schemat, men vi ska ju åka hela vägen dit, så det hoppas jag verkligen att det blir många timmar. Det låter ju fantastiskt att vara på plats. Får hoppas att det blir lite sambastämning i publiken också. Ja, det tar man för givet. Hoppas det. Och så har vi då i soffan här har vi också fint sällskap av förbundskapten Katarina Wangdahl. Välkommen hit. Tackar. Och sen så damernas coach Patrik Jonsson. Ja, tack. Kul att ha er här. Om vi bara börjar med att reda ut förbundskapten och så är du då coach för damerna. Hur skiljer sig era roller åt? Min roll är ju mer liksom ansvar för hela landslagsverksamheten. Det är en bred stor verksamhet, pojkar, flicklandslag, damer, herrar och så nu en OS-satsning. Då. Så att min roll just nu är väldigt mycket pappersjobb, administration. Alltså nu under OS? Ja, det är just precis nu då. Annars försöker jag vara med liksom så mycket som möjligt ute i verksamheten och stötta coacherna som jobbar. Härligt. Och Patrik? Ja, jag jobbar ju mot spelarna då och försöker med deras prestationer. Jag slipper göra det jobb som Katarina gör med pappersarbete och helt fokus på spelarnas utveckling. Mm. Och då är du runt och på plats och tittar på dem? Och jag är ute ett antal veckor per år, så 20 veckor. Så du gör det som Katarina skulle vilja göra? Precis. Med dem. Ja. Precis. Vi ska prata OS. Det är ju en OS-special, väldigt mycket. Men vi måste ju börja med det härliga som hände i natt. Och det var ju pull-up-drottningen Madeleine Sagström som såg till att vinna på i Florida på Symetra-touren. Ledde tävlingen från start till mål. Vad säger de, Madde? Patrik? Ja, det är ju en framtidsstjärna för oss, absolut. Hon tar kliv hela tiden. Hon har varit med i landslaget sedan 2009. Och jag har vunnit EM-guld med henne. Framträdande roll i landslaget. Och sen förra året vart hon proffs. Till i år vart hon proffs. Fantastisk start på proffskarriären. Hon missar ju kvalet till LPGA i höstas med några slag. Och sen har hon jobbat hårt i vinter och går ut på Symetra-tornet och kommer trea första tävlingen, två och andra. Och sen vinner hon i natt. Så fantastiskt kul. Väldigt bra resultatrad där. Ja, hon har spelat in över 50 000 dollar nu på tre tävlingar. Och förra året tog de 15 tävlingar komma upp i den summan. Så hon har verkligen krossat på undertouren till LPGA. Ett rekord faktiskt. Ja, det är ju härligt att höra. Här ska vi också säga att vi måste ha mer pengar i damgolfen för att Steven Bowditch som gick 37 över par fick 48 000 dollar för det. Så att, det här ska vi justera med tiden. Katrin, hur mycket vet du om Madde som spelare? Vad är hon för spelartyp? Verkligen. Det här Tyvärr. Är inget vi sänder i Sverige, Symetra-touren. Och sen ser vi ju ganska lite från college-golf-tjejerna generellt, tycker jag. Men självklart har jag hört hennes namn och hon har ju haft stora framgångar på college, på universitet. Så. Men som spelare, nej. Inte så mycket. Men jag tänker, hur är nivån på Symetra-touren? Nu leder hon ju rankingen på Symetra-touren och det kommer ge en plats då på LPGA-touren, men hur är det steget? Jag tänker en web.com-herre brukar ju kunna klara lite kvalgränser om man vinner web.com-touren och kommer på LPGA-touren. Hur är förhållandet? Alltså, som vi ser på college-golf, Madeleine gick ju från Louisiana State, LSU, i höst eller förra sommaren och då var hon rankad tvåa i världen som amatör. Och man märker ju att de som ligger högt upp på college tar ganska bra plats på LPGA när de väl får kortet hit. Stacey Lewis var etta, Anna Nordqvist var etta, Caroline Hedvall var etta på college. Mm. De har gått ganska bra för. Så att, det är klart på Symetra-touren är kanske inte så jättemånga som har stjärnstatus på LPGA, men de som tar sig igenom på Symetra, de 10 som får kortet, de kommer klara sig ganska bra på LPGA. Mm. Sen har ju den touren vuxit ganska mycket. Det hette ju Durham Med tidigare och nu är den verkligen liksom, LPGA har tagit ganska stort grepp om den touren för att göra den till en
i likhet med webbkontor då. Ganska många tjejer från Europatouren som spelar nu också, de som tar sig dit. Så att det är bra spelare. Sen tänkte jag också på hon som vann nu på Hawaii, Minjeli då. Hon spelar ju VM i Japan för 2 år sedan. Då. Och går upp som vinnare. Så det är ganska bra värdemätare. Alltså både den här rankingen på amatörsidan och vinner på college. Nu när hon har vunnit på Symetra. Så jag är ganska säker på att hon får vara hel och frisk, att hon kommer vara en etablerad och en spelare som har chans att vinna på LPGA framåt. Ja, det hoppas vi på. Håller vi tummarna för. Vad kul. Men nu ska vi prata OS, det som vi längtar efter. 1904 var det senaste var golf i OS. Då var det 77 spelare från 2 länder, Kanada och USA, som gjorde upp i St. Louis och 3 medaljer till USA. Föga förvånande. Men en första fråga till er. Då var det lite annorlunda spelformer. Nu väljer man 72 hål individuell tävling. Vad tycker ni om det? Vad tycker du om det, Katrin? Alltså jag har ju... jag har nog gått lite fram och tillbaka i mitt... Jag kan inte riktigt, eller jag kunde inte riktigt bestämma mig, tror jag, vad jag tyckte. Jag tror jag från början, det var, jag hörde mycket röster som tyckte att man skulle hitta på något annorlunda. Kanske någon mixed tävling av något slag. Men jag känner mig rätt så nöjd med formatet nu när det har fått landa. Så jag tycker nog kanske att det är den mest utslagsgivande form som vi har. Just 4 dagars slagspel. Så jag tycker det är ståndsmässigt på något sätt. Det har vuxit hos dig. Vad säger ni i soffan? Vad tycker ni? Jag tycker alltså, det är bara 60 spelare i startfältet, så det är klart att 72-hålstävling känns bra utan kvalgräns. Den bästa spelaren kommer vinna i fältet. Finns det bara en medalj att spela om på herr- och damsidan. Så att hade det varit en medalj till så hade det gärna sett en mixtävling också. Absolut. Sen kan jag tycka att för stora massan, tänker Sverige, som är ny OS-gren inne, sen 1904, men för de allra flesta. Så kommer det kanske bara vara intressant sista dagen. Eller om vi inte har någon svensk i topp direkt då, men till sista 2-3 timmarna. Och som jag själv, när jag sitter och tittar på OS, så är det action är ju kul när det händer saker. Och då blir man uppehållen av OS. Så att, jag hoppas det blir bra. Ja. Och vad tycker du, Katarina? Är du också inne på att det Jag har tyckt det var bra från början. Jag vet att matchspel var ju en sån här, många ville ha matchspel. Men jag tänkte, nej, men det är den spridning i fältet, för det är 60 och det är, jag tror... 60:e man och kvinna ligger någonstans på 450-500 på rankingen. Och skulle man då, det kanske skulle bli ganska korta matcher som tar slut fort. Man får inte in dem till 18. Och banan är ju byggd för liksom arenan där. Så jag var förslag från början. Och jag är stärkt i det. Jag hade gärna sett en lagtävling också. Men då behöver man i så fall argument. Man kan inte lägga in en lagtävling på så kort tid. Och då får man i så fall spela 54 hål. Individuellt, de här, och sen en lagtävling. Så jag skulle gärna i framtiden se ett lagmoment, om det är mixt eller... Jag vet inte, men det tror jag hade gjort... Vad hade det betytt för Sverige med lite lagmoment också, tror ni? Ja, positivt, tror jag. Alltså, vi har ju bra killar och tjejer och vi hade stått oss bra i en lagtävling. Patrik var ju på ett ungdoms-OS här när golfen var inne för första gången, där Sverige faktiskt tog ett OS-guld med Marcus Kienhult och Linnea Ström. I en mixed form. Så att, möjligt att de testade det inför för Japan, att man kollar om det skulle kunna vara ett fungerande format. Just det. Sen är det kul med att det blir ju särspel om medaljerna. Så det kommer ju bli en arena på 18 och det kommer ju avgöras på 18. Ja. Det är det man hoppas ju på då, särspel om guldet och särspel om brom. Så att man får, för det tror jag kan vara publik. För det var lite det jag var inne på med min fråga, att jag tror för vanliga som inte hittar till golfen så som vi gör, så är ju Ryder Cup någonting man tittar på för att det är match, och Solheim Cup för att det är match, och då blir det ju väldigt spännande. Så jag tänkte för liksom, publikt, för att bredda golfen, kanske match skulle varit en idé, men med det fältet som är så jag köper era argument helt och hållet. Men och hur funkar det då? Jo, det är ju så här att det är de 2 högst rankade spelarna från varje land, och sen så om man har fler spelare på topp 15 i världen så får man ha upp till 4 spelare. Vilket då är lite intressant för vissa typer av länder.
som vi ska komma in på. Men vi ska börja med banan först. Mm. Katarina, du har varit där. Jill Hansebana. Vi känner till honom från Doral-ombyggnaden bland annat. Hur är den banan? Jag fick ju möjligheten att vara där i januari på en så kallad rekresa som SOK då gör med alla idrotter. Och jag tror jag hade tur där, för jag fick vara på vår arena i 2 timmar. En del fick bara se simhallen i kanske en kvart. Sådär. Så att, och jag fick gå med den här barnkillen, han som skötte banan då. Och han beskrev precis hur Gila tänkt liksom, med varje hål och så här han tänkt här, så här ska man spela här. Och, för det första skicket var ju bra, alltså riktigt bra. Den är hård, tight, det är liksom den är helt tät, ganska öppen. Links-karaktär, definitivt, och det är typiskt Gil, han gillar den typen av banor. Inga ruffar egentligen, utan det är waste areas liksom. Du ser vad du har framför dig liksom. Sen är ju tanken med den, precis som det var på US Open i Pinehurst, när damerna och killarna spelade veckan efter, att tjejerna ska ha samma typ av inspel och slag då. Så man vill, det har man tänkt på i designen då. Sen fick jag veta att det kommer blåsa. Det blåser alltid kraftigt i den här tiden i augusti i Brasilien. Mm-hmm. Med en riktning, och den är ju byggd för det, så vänder den och får vi se då. Den kommer garanterat att vända. Ja, säkert, det kan man nog ge sig på. Ja. Men det jag såg också, det är att jag tror att det är en bana som kommer passa våra spelare. Om man tittar på Henrik och Anna då, som vi vet idag, som har bra stabilt järnspel. Just det. Det kommer att gynna. Det kommer gynna bra spel. Mm. Avrinningsytor. Det är linkskaraktär helt enkelt. Hur mycket man nu kan få där i Rio. Ja. Men vad är det för typ av gräs där nere? Det är väl väldigt varmt i sig. Så att, vad är det för grästyp? Det är inget vi... Ja, det är på sätt i alla fall. Jag fick en ingående rapport om det här. Det är ett gräs som är väldigt tåligt för lite sämre vatten. Mm. Det finns en bana i Texas som har den typen av gräs. Och den ska klara. Jag menar, det är ett vattenproblematik i Rio. Så det är ett tåligt gräs. Mm. Det är inte Bermuda... som med Bermudan är ju lite speciell sådär. När du går på den känns som en vanlig, alltså det är inga konstigheter. Men vill man förbereda sig så ska man till Texas och spela den där banan. Ja, en ganska ny grästyp då. Fråga där, Henrik och Anna är ju klara för Sverige. Är det för att de matematiskt var klara i och med att det bygger på ranking? Eller hur gick det till? Ja, det är många som undrar det. Ja. Och de är fullt medvetna om att skulle nu någon springa om dem så vet de vilka regler som gäller. Vi håller oss ju till IGFs regler när det gäller uttagning. Men vi har Henrik på 6:e plats idag. Är det topp 15 så är det ju säkrad den plats. Mm. Skulle nu 2 killar gå om honom så han blir 3:e man, då får vi glädja oss åt att då har vi 2 killar spelat grymt bra. Så ja. Det tror jag, och Henrik har inte spelat. Är det ens matematiskt möjligt? Nej, för honom att falla utanför 15? Alltså, fördelen med PGA-touren och den rankingen, eller världsrankingen, det är att den är transparent, så den kan vi faktiskt räkna ut i. Mm. Medan damernas Rolex-ranking är ju inte det. Så det går inte att liksom, rent matematiskt faktiskt, eller skulle det gå om man ansträngt. Men det är svårt, den är inte bra på det sättet. Nej. Men i princip är det så, ja, att det matematiskt är säkrat. Just det. Hur kommer publiken vara i Brasilien, tror ni? Det brukar man prata om, kunnig publik, och de skriker mashed potatoes, vad störiga de är amerikanerna. Ja, men hur kommer den brasilianska golfpubliken vara? Det roliga var, när jag var där, då sa de att man har kapacitet för, tror jag, 14 942 personer. Alltså, det tyckte jag, varför inte 15 000? Så de har verkligen räknat på att var människorna ska vara någonstans. Alltså, golf är ingen stor sport i Brasilien. Förhoppningsvis så blir det där. Att det får lite genomslag. Jag tror det kommer vara en stor internationell publik, och då är det nog britter och australianser brukar vara härliga i sådana sammanhang. Så att jag tror det blir bra drag där. Ja. Och du, International Crown kommenterade du väl förra året, Katrin? Mm. För då var det väl var det inte lite tillflugna fans ändå? Och det var första året ändå. Jag som minns det lite rosenrött för. Det är faktiskt inget jag riktigt minns. Nej, jag minns inte heller riktigt. Jo, vi var på plats. Jag tyckte det tävlingsformatet var härligt. Jo, men ja, absolut. Det var ju mycket support från olika länder, absolut. Ja. Korea hade mycket folk där. Ja, och det fick höra att de som såg det på tv tyckte det var helt fantastiskt format. Alltså, det var liksom fängslande
Ja, det var jättekul. Mm. Jättekul att kommentera. Ja. Mm. Vi börjar med damerna, tycker jag. Avgörs 17-20 augusti, va? Ja, och Sverige har ju just nu det här laget. Känns det klart, tycker ni? Eller vad säger ni? Oj. Vad säger du, Patrik? Anna är ju klar. Kan inte tänka mig att någon annan kan, eller två stycken kan gå med henne. Det är matematiskt omöjligt. Därför är OS klar från SK. Sen är det ju fortfarande öppet några veckor till i alla fall. Pernilla som är andra tjejen på bilder, Lindberg, hon ligger 74 på världsrankingen. Den uppdateras nu idag snart. Mm. Hon kommer 10 på Hawaii nu i lördags. Så att stärkte sina aktier. Samtidigt så har vi ju Caroline Hedvall som är fantastiskt bra golfspelare som har haft lite tungt nu ett tag. Men får hon en gång spelet så finns det absolut möjlighet att klättra på världsrankingen. Kan tänka mig att Madde Sagström, om hon ångar på Symetra, hon kan ta väldigt mycket placeringar. Fast hon är väl kanske 534 eller någonting. Ja, men just, nu är den inte uppdaterad. Nej, ja, det är sant. Hon tar nog 200 till nu i natt. Så, det, ja. Så det kan gå undan. Men jag tror inte hon kan kanske ta sig upp topp 100. Men Pernilla är 74 och förstärkt sina aktier som hon kanske är 65-70 efter helgen. Men Katrin, Pernillas spel nu, hon var ju bra ENA och bra på Hawaii, det såg jag ingenting av för att det är lite dålig sändningstid för oss svenskar med Hawaii. Men jag menar, hon får ju till några riktigt fina skåror alltså. Jag tycker hon spelar bäst av de här två just nu. Ja, just precis nu tror jag också att hon kanske har den vassaste formen. Men jag tror ju att vi får vara glada om vi får med två. Tycker jag ändå. Det är många så, alltså det är ju tajt, det är många som vill åt de här topp 60-placeringarna. Det. Det är hård konkurrens och det är inte så där jättemycket tävlingar kvar. Så att jag hoppas och håller alla tummar. Och jag tror det handlar om Pernilla i så fall. Mm. Kan du bara förklara för alla då hur de funkar med de här topp 60-placeringarna, Katarina? Ja, jag känner mig påläst där. Ja. nej, men det är jag helt lugn med. För att vi är någonstans nere på nästan 500 på damernas ranking för att fylla fältet. Och har man inte fyra topp 15, då får man ju två med. Så där är vi säkra. Men sen är det ju upp till SOK. Med plats två. Just det. Så att är man topp 15, då är man ju liksom trygga. Den platsen kan ingen liksom rubba. Sen är det ju faktiskt upp till SOK om man tycker att det är värt att skicka spelare nummer två. Så är det. Nu tänkte jag fel. Jag tänkte topp 60, men det är ju på OS-rankingen. Så att vi får garanterat med två spelare. Mm. Och det är också ett reservsystem i det här. Så att skulle Anna, eller om det nu är Pernilla, blir sjuka eller skadade, då ersätts de av en svensk spelare. Och det är ingen självklarhet i en annan spelare så kanske man ersätts av en annan nation. Men då är det så att vi har ju skrivit ett avtal med SOK. Liksom när man tittar de senaste två åren så ska spelarna uppnått det här. Det är ett uttagningskriterium helt enkelt. Och där blir det Pernilla då, som är nummer två. Så hade hon en femte plats på US Open här förra året. Precis. Vilket vi är en del av kriteriet. Så att hon bör vara säkrad. Härligt. Men det är ju lite rörigt det här. Alltså jag fattar inte riktigt hur det funkar. Men jag tänker liksom, vad ska man tycka om det här systemet att det bygger på ranking? Lydia Ko då, världsettan. Liv Cheng, hennes landsmaninna, är 404 på rankingen. Och så har vi då Sydkorea som vi kan ta upp en ranking. Nu hoppar jag lite här, Björn. Men om vi tar upp Sydkoreas ranking så är ju de alltså, vi ser ju här, det kryllar av dem i topp 30 i världen. Wow. Och är det då rätt att flera av de här spelarna inte spelar ett OS? Vad säger de? Hur man har tänkt här, tänker jag. Ja, men jag tänker, det är typiskt OS liksom. Det är det ju om du tar friidrotten också. Ja, amerikanska uttagningen. Ja. Så att jag tror att det är liksom, på något sätt charmen med OS också. Att det faktiskt ger, det är ju lite liksom den här att vara ett skyltfönster mot världen och bredda idrotten och så. Så att vi kommer ju ha ett starkt och bra startfält. Liksom både på dam och här. Sen är väldigt många bra spelare borta, vilket ökar chansen faktiskt för lite sämre spelare att slåss om medalj. Så att, men det är klart att det är tufft liksom. När det är så här.
Men jag tycker jag gillar det. Mm. Ja, men det, när du nämnde friidrotten i USA så då backar jag också på det, för det stämmer ju, det hör man ju alltid om. Ja, sen är det ju liksom den sista spelen in i som är nummer 60 då, som är rankad för, det är ju ingen spelare som gör bort sig. Nej. Alltså, det är ju, nej, det är ju inte som de här som springer 1500 meters lopp på 8,5 minuter för att man vill ha ett bredd. Eller EDD. Nej, så att det kommer inte vara, jag tror att på här sidan var det ju, när jag var inne och tittade för ett tag sedan, det var ju en finsk kille som har varit uppe och slagit lite om segrar på Europatouren. Så att, men det blir ju så här, i och med att det ser ut så där, de är så många. Ja. Så att det är så många som försvinner, då hamnar vi långt ner på världsrankingen. Backa tillbaka till USA, vi ska ta några av de här lite getingbo-länderna. Vi har ju då Lexi och Stacy och sen Christy Kerr och så Brittany Lind som kom lite besviket på 18:e plats just nu. Vad tror ni om USAs, vad tror ni om USAs chanser, Katrina, för att få med 4 spelare? Ja. Nej, jag sådär. Sådär. Ja. Jag tycker kanske inte Brittany är den mest stabila spelaren och hon, det är vissa tävlingar, vissa banor som hon tycker jag spelar bra. Mm. Inte så där vecka ut och vecka in. Och, nej. Och Christy är ju inte helt given här. Hon är ju på den sista självande just nu då. Mm. Men hon, om någon, alltså hon är en sån här, hon har varit med länge och hon kan, hon har självförtroende som är mycket bra och kan, är det någon som ska ligga på den här bubblan så är det nog Christy Kerr. Ja, just. Är hon en sån som spelar bra på Solheim Cup år för att komma med? Exakt. Ja. Okej. Okay. Ja, vad roligt. Men då har vi dem där. USA har ju då med sin ranking lite samma, också ganska så. Alltså de har ju många som, några segrar. Jag vet inte hur mycket man avancerar på en seger på LPGA, men jag menar, många av de här måste väl vara med i diskussionen. Ja, visst. Ja, absolut. Det är bra spelare. Allison Lee har gjort jättebra förra år. Sen har hon börjat säsongen ganska dåligt. Men hon har ju stora möjligheter att ta sig upp, tycker jag. Mm. Jessica Carter har ett spel som skulle kunna ta henne upp till topp 15. Mm. Absolut. Just det. Irina Piller också. Så det är då de har spelare och kapacitet. Mm. Absolut. Mm. Vad säger din motsvarighet i USA? Vill de ha med 4 eller hur? Är det någon... Det vill nog alla. Ja, det vill ju alla såklart. Men jag menar, de måste ju ändå känna att de är nära. Ja, de bör väl få med 4. Jag kan tänka mig att man tycker att man borde ha det. Ja. Men det är ju inte säkert. När man Nej, ser det är absolut på inte säkert. Och det, men det är ju stora svängningar. Men det beror ju lite på hur de här senaste åren har sett ut på rankingen. Men en seger har ju ganska stor effekt. Det är nästan det. Man måste upp i segrar för att ska det hända någonting där för de här som ligger utanför där så bör de vara en topp 3 i alla fall. Just det. Vi ska titta på Koreas nuvarande lag också. Jag har valt bilderna, alla har en pokal. För att det är så det ser ut i tävlingarna runt om i världen. Inbi Park känns väl ganska given. Seo-Jung Kim, spännande spelare. Kan göra hur mycket birdie som helst, slår långt. Är det en blivande världsetta att Seo-Jung Kim, tror du, Katrin? Ja, kan mycket väl bli. Mm. Jag skulle vilja säga alla här, 5, 6, 8. Hanna Jang är så pass ny, jag vet inte. Men så som hon har spelat i år, absolut. Ja, allihopa är blivande världsettor, potentiella. Ja, precis. Ja, men det är ett starkt lag. Tror ni, är det någon som kommer att flytta på sig av de här 4, tror ni, nu under tiden fram till OS? Vad tror du, Ja, jag tror att Inji Chun kommer avancera ytterligare, faktiskt. Ja. Hon har bara topplaceringar i år. Hon har spelat 4 tävlingar, tror hon är 3 som sämst. Just det. Så ingen seger än. Ja. Men hon kommer många på. Hon var ju skadad i Singapore, så hon fick ju 3 veckor borta. Precis. Ja, den där skadan var ju spännande. För visst var det så att det var Hanna Yangs pappa som tappade en resväska. I en rulltrappa. Yeah. Vad bra att du vet det, för jag undrade hur tappar man en väska på någon? Han tappar den och sen rullar den bakåt på induktion. Ja, och träffar benet på något sätt så att de skadar. Trillar bakåt. Och skadar ryggen. Ja. Och då tror jag A&A Inspiration var hennes första tävling. Efter det, ja. Och, stämmer. Jag vet inte, hon var väl med, va? Två. Ja, hon var med. Hela 2 tror jag. Ja. Och hon var med på Hawaii nu också, tror jag. Ja, så kom att, 2 på Hawaii. Ja, precis. Jag tänkte, vi ska titta på Hanna Yang här också. På hennes framgångar idag. Hon hade sett någon film här då, så lite inspirerad av den. Och så
här när hon vann, så då blev det ju single ladies. Beyoncé körde hon loss lite på. Och här fick hon ju väldigt mycket kritik. För just för att Indie June hade blivit skadad. Vad säger du om Korea? Alltså hela, alla vi älskar ju det här när någon visar så här mycket. Jämför med herrgolfen, de tar av sig kepsen och knyter näven. Liksom det här, så här vill man att folk ska fira. Ja, vi pratade om det i sändningen. Och jag vet inte om hon fick kritik för att delvis det här med väskan, men det är väl också det att man inte gör så här i Korea. Ja, okej. Det var väl också en visar, del. Du visar inte känslor i Korea. Så det är bara det generellt. Delar. För jag trodde att det hade lite med att göra... Du kan inte fira när du har gjort det här, dumma. Hon fick mycket kritik för att hon visar så mycket känslor i Korea. Men i USA, på Golf Channel i USA, var de helt lyriska över att en korean som visar de här segergesterna. Ja, precis. Och spelarna har varit intervjuade också och frågade vad tycker ni? Och alla supportar henne. Alltså icke-koreansker supportar henne. För... Ja, men bara, det är väl kul med det här att det är kul. Om vi ska prata lite om det koreanska golfundret, så det ligger ju inte högst på listan i Korea, verkar det som. Du skickade till mig, Katarina, en rapport som ni hade gjort på förbundet och tittat på det koreanska golfundret. Och det var ju jättefascinerande läsning där, att de tror på hård träning, tydliga mål och föräldrasituationen. Inbi Park sa en intervju att 10-12 timmar om dagen hänger vi på banan, vi i Korea. Och då är det klart, då blir man ju bra. Men just att det här att man har passion för spelet, det kom så här på 8:e, 10:e plats. Mm. Det är inte så viktigt. hur kan man... För att i Sverige så tänker man, det är ju sådana som slutar spela golf som blir så hårt drivna. Ja, vi vet ju inte än med Korea heller, för det är ändå ganska nytt under, så att säga. Om de slutar tidigare, så det har jag ingen aning om. Men jag tänkte koppla till OS, OS är enormt stort i Korea. Liksom, så att det triggar ju också nu. Det kommer vara en sån ära som Korean ska få representera sitt land i OS. Mm. Och man satsar ju enormt. Alltså. Jag menar, det ligger om 2300 timmar per år kanske, normalt. Liksom, det är väldigt mycket. Och de börjar tidigt. Va? Så att, det är det vi konkurrerar mot. Jo, men så är det. Ja, och det är tufft. Liksom, men vi samtidigt så är det inspirerande också, för de är ju grymt duktiga. Det är kul att se liksom, hur de slår. Men vad kan vi lära av? För det är ju framförallt på damsidan, men här sidan kommer väl kanske också då. Men vad kan vi lära våra tjejer om koreanska golfundret egentligen? Ja, absolut. Alltså, vi ser ju dem när de tränar, och vi behöver ju haka på att göra det så bra som möjligt som vi kan på varje del. Alltså, vi kan inte lämna speciellt mycket åt slumpen när vi jobbar med spelarna, utan det är allt från fys, mentalt, golftekniskt. Vi behöver vara på tårna med framkantar för att kunna konkurrera. För att vi har ett skolsystem som tar bort del av träning som koreanskarna gör. Så de kommer bli tidigt färdiga. Men vi kör kvalitet och på träning och kör på jäkligt hårt med våra amatörspelare. Så vi får ju vi brukar säga att vi får en tävlings- och träningsskuld gentemot dem. Just det. Och av olika orsaker liksom. Mm. Men det här, de är bra på att stänga tävlingar också, men de verkar inte ha någon strukturerad mental träning, vad man vet. Ja. Skrev ni den här norrmannen var det? Ja, Jon Karlsson har gjort den. Ja, precis. För det jobbar vi väl ändå med i Sverige en hel del, Katrin, eller? Mm. Alltså, ja, absolut. Det har vi gjort ganska länge i det här laget. Och det är något som bara växer och växer. Även, alltså, jag tror svenskor och svenskar inser hur viktigt det är ännu mer. Och även andra länder och andra spelare. Det är en jättedel av... Jag hörde faktiskt precis Greg Norman i något program. Han sa, är det en enda sak jag skulle gjort annorlunda, så är det nog att förstått vikten av det mentala spelet och mental träning. Mm. Så, men där blir jag lite förvånad när man läser. För om vi tittar på en spelare som Lydia Ko. Hon har ju hållit på väldigt mycket med personlig utveckling och mental träning sedan en riktigt tidig ålder. Och då blev jag lite förvånad att läsa att man inte gör så. Lika mycket i Korea. Och Inbi Park har ju sin mentala coach ofta på plats och tät regelbunden kontakt. Så
Ja, förvånansvärt. Det kan inte ha kommit ut i, liksom, från deras från golfen i Korea, men när man världstoppen så kanske man börjar ta till dem där. Ja, fast det är ju många av de här spelarna. Ja, de vinner ju ofta, eller har varit så nu i alla fall. De vinner en stor tävling, gärna en major till och med. Mm. Utan att kanske vinna, i alla fall som Katarina sa här, nu är det relativt nytt, men utan att vinna så många fler ibland. Nej, det har du ju rätt. Det kommer en ny koreanska att vinna en major och sen är de borta, eller borta är de inte, men det är faktiskt sant. Ja, men om man tänker på att man vinner en major så kan man nästan säga att de är borta. Ja. För det händer ju väldigt sällan att någon relativt okänd går och vinner och sen... Det är klart det händer, men ja. Och där kanske det är så att det mentala har... Precis. Det här är att Seri Paks pappa lät henne sova på en kyrkogård för att härda henne mentalt. Är det verkligen sant? Det vet vi inte. Jo, det tror jag. Ja. Jag tror absolut att det är sant. Just det. Det är ju nästan mentalsjukt. Ja. Att låta någon göra det. Nej, men vi ser ju, alltså, tittar man på några kvalar till LPGA till exempel. Ja. Det här är ju en familjeangelägenhet. Liksom. Hela familjen är engagerad väldigt mycket... hänger på att spelaren lyckas. Liksom. Och när de inte lyckas, jag har ju sett saker som inte var, liksom, det är inte kul att se. Liksom. Det är så otrolig press på dem. Så jag tror att mentalt, det jobbar, alltså man kan inte koppla bort det mentala, det är huvudet sitter ju på kroppen. Liksom. Och, så att jag tror att just den storyn är sann, det är svårt att säga, men att det finns någon tuffhet där i att du ska härdas och klara av att stå ut och sådär, det ligger helt klart där. En fråga som jag tycker är intressant för att ni är från Svenska Golfförbundet, men har Seri Pak betytt mer för Korea än vad Annika gjorde för oss i Sverige? Oj, vad svår fråga. Svårt att jämföra tycker jag. Men, de har ju andra volymer såklart. Ja. Men som förebilder där om jag har betytt mycket, det säger ju koreanskorna själva att Seri Pak, det var ju... Det funkar tydligen så där, liksom, att har du någon som hon blir bra i golf, då vill alla små tjejer spela golf. Mm. Och nu har de väl någon tjej som är jätteduktig i konståkning, tror jag. Hon vill alla tjejer. Just det. Det är lite skillnad. Det är lite skillnad också. Alltså, svensk media följer inte så mycket damgolf. Nej, heller. Sant. Så att när Annika var jättestor i USA så syntes det inte så mycket här i Sverige ändå. Jag var på en tävling i 2005 och såg Annika. Då var det liksom, kom det tre bussar med, som stod Annika på, supporterbussar. Alltså det var liksom... Det där går ju ganska obemärkt förbi de som inte följer golfen, vilket ju är tråkigt. Och det är ju också så här, det ställer ju nästa fråga ganska självklart. Vem ska bära fanan i OS, tycker ni? Svenska OS-truppen. Henrik Stenson. Ja, jag tycker det var kul. Stensson hade varit häftigt. Han är det känns ju han är... givet. Om inte Zlatan spelar där för fotbollsland. Men det känns ju givet. Ja, han är bragdguldvinnare. Sara Sjöström skulle jag säga som men andra kandidat. Men ni idrott... Jag skulle jättegärna se Henrik. Jag tror inte det är omöjligt. Jag har ingen aning. Sån inside information har jag inte. Men jag skulle tycka det var jättekul om han fick den äran. Ja, precis. Vad jag tänkte på, en annan sak som också är intressant är ju de här med påbrå från Korea som ju Lydia har och Daniel Kang och Kevin Na på här sidan, John Ha och sådär. Bara en basic dum fråga, varför byter de länder så att säga? Eller hur går det till? Förstår ni? De har ju ändå någon slags koppling och sen... Jag tror det är från början då, Lydia till exempel, det är ju många år sedan hon flyttade till Nya Zeeland. Då var ju som sagt, det finns ju inte så mycket tränare som är absolut inte kända i alla fall på en världsscenen i Korea. Så jag tror det är rent, man vill åt de bästa förutsättningarna, tror jag. Jag tror också. Så det är målinriktningen som då gör att nu flyttar vi hela. Ja. När man är sådär en 5 år, då är det dags. Ja, exakt. Ingen press, vi har valt åt dig vad du ska göra med ditt liv. Ja, spännande. Man läser ju om att de har påbrå, men jag vet inte varför, hur det går till. Sådär. Men det är mycket amerikanska spelare som ser ut som asiater som kommer fram nu. Alltså, ganska många på college har ju asiatiskt ursprung, men är amerikaner. Så de har säkert flyttat till USA för att få bästa förutsättningar, precis som Kadin säger. Så vi kommer se mer av det, för då kommer den amerikanska flaggan istället. Ja, exakt. Ja, men det blir spännande. Om vi avslutar damerna då, får vi en medalj, tror ni?
Ja, vad tror du? Absolut. Det tror jag. Eller rättare sagt, vad är er målsättning? Ni måste ha satt... Ni har... ja. Det, man ska ju vara försiktig att sätta mål åt andra, så att säga. Men vi tycker att medaljen är en rimlig målsättning för Sverige. Mm. Med de spelare vi har på plats. Fyra möjliga. Ja. Mm. Härligt. Katrin, vad tror du? Ja, jag håller helt med. Mm. Fyra, så mycket kanske jag inte vågar hoppas. Men... Sätta mig ett rum och fråga vem som inte ska ta medalj. Då kommer de vara ganska övertygade. Men vilka länder tror ni lyfts av OS? Alltså, tanken på OS. Det finns ju liksom, när det blir OS är det ju vissa länder som alltid är medaljligan och sånt. Mm. Alltså, är den kinesiska plötsligt som... Ja. Eller? Kan mycket väl kan vara. Kan ju vara, ja. Absolut. Jag tror i och med att spelformatet är som det är ingen katt och sådär, så kommer det nog inte bli någon överraskning. Jag tror inte någon långt bak i rankingen kommer slå sig fram. Det är för, banan är för tuff tror jag och sammanhanget för stort. Men det kan ju, det är som i golf, det kan bli en oväntad vinnare. Det kan absolut bli. Liksom. Sen tror jag att det kommer ha sånt genomslag. Alltså det vet jag att exponeringen som Katrin som ska sända därifrån, jag tror det kommer vara... Jag vet inte, men jag har hört i alla fall möjligheten att man ska kunna följa sitt lands spelare också. På något sätt. Ah, okay. Det var den första informationen. Vi var ju första mötet med den här Anthony Scanlon som är ansvarig från IGF, som är International Golf Federation. Han sa att TV-format skulle vara unikt. Jag vet inte. Det vore ju kul för publiken. Ja. Spelarna som ska ner nu, vad har ni förberett dem på? För att OS är ju så stort, så det kommer ju vara någon sportreporter där som inte vet så mycket om golf. Hur mycket kan man förbereda våra spelare på sånt här? Det vi har gjort då, det är ju, SOK har ju liksom hållit oss i handen hela vägen nu kan man säga, sen den här satsningen. Hösten 2010 då. Och ett led i det var Björn Folin då, som är medieansvarig på SOK. Mm. Har träffat tjejerna nu, var med på Kia Classic och satt i möte med potentiella OS-spelare och vad som förväntas. Dels att när de blir OS-aktuella så är de ju en offentlig person, vad det innebär. Mm. I massa sociala medier och allting sånt. På plats, vad de kan förvänta sig och vid en eventuell medalj. Mm. Då sa han bara, ta rygg på mig, 24 timmar och så. Ja. Men liksom... Det kommer ju vara reportrar där som kanske inte har en aning om golf. De kommer få frågor som kan vara helt ute i det blå. Och då är det viktigt tycker jag liksom, att golf, att man inte raljerar över det eller på något sätt gör någon grej utan får förståelse för det. Mm. Nu är man ju en representant för vår idrott då. Mm. Och det tror jag som SOK vill förbereda våra spelare på det i alla fall. Då ska vi också möta herrarna på samma sätt. Då, så att, just det. Men det är jättefönster tänker jag liksom att kunna promota vår idrott och våra golfare som är lite osynliga kanske. Hur kommer våra svenska se ut då? Baggarna och kläderna? Ja, tala inte om det. Det var jobbigaste. Vi har idag varit och idag har ledarteamet provat kläder. På plats där, i princip så kan spelarna åka med ett handbagage med lite underkläder i. Resten får de på plats. Mm. Det är en tävlingsdress och det är H&M som äger rättigheterna till att göra tävlingsdressen, om man vill. Och hade de inte velat göra våran tävlingsdress, då hade ju vår egen sponsor på förbundet fått göra den. Men nu vill H&M göra den. Och den är förhoppningsvis klar snart så att spelarna kan börja testa den. Du har sett den. Mm. Sen är det då en klädsel som är på plats. Men det här blir ju en framtagen helt egen OS-kollektion. Ja, för alla idrottar i OS-byn har väl alla... Liksom, ja, då ska alla. Ja, precis. Mm. Och, men på banan så... Är det golfkollektion? Blått och gult och guld, tror jag. Alltså, baggen är blå och gul. Mm. Det är lite så här, det är inte riktigt klart ändå. För att, i och med att vi är nytt. Och, du har ju caddisarna också, som en del av teamet. Så att... Jag tänkte, Katrin, du var inne på det när du kommenterade ANA Inspiration att Lydia Kobe, jag trodde för att när du sa det så tänkte jag, det här ska följa. Men hon hade ju turkosa grepp och turkos piqué. Och sen hade hon rosa driver, tror jag. Och då hade hon rosa piqué en annan dag. Mm. Så jag trodde hon bytte greppen, men jag tror att det skiftar över sättet på något sätt. Men, ja, absolut. För att, det var bara tillfälligt. Ja, men det var ju jätteroligt. Jag tänkte att det är kanske något att tänka på, matcha greppen också. Med jag tar det med mig. Blåa, gula greppen. Jättebra.
Vi ska till ett favoritinslag här som är vårt flipp eller flopp eller vårt, som mina ungar säger, mums eller blä, som heter fridropp eller plikt. Lite olika golfföreteelser som man helt enkelt får döma lite grann. Och den första grejen som jag tycker är lite intressant att prata om är 12-hålsbanor. Fridropp eller plikt? Vad tycker du, Katrin? Fridropp. Mm. Absolut. Varför inte? Härligt. Det tar för lång tid. Ja. Vad säger Patrik? Jag kan bara hålla med dig. Jag tycker också det med lite mer action. Jag var inne på lite förut också med hur vi ska få golfen att vara populär i fortsättningen också. Att det måste ta kortare tid, helt enkelt. Så fridropp, absolut. Mm. Fridropp. Mm. Tilltala mig. Tänk att alla har ju 3-6-hålsslingor om man skulle göra så här lite mer. Och det tar för lång tid. Och sen så tror jag bara det är mentalt att ställa om. Jag sköt under 50 då. Alltså, och nya drömgränsen blir väl då 60. Och det är ju 12 över. Så det är ju jättebra. För det blir enklare än under 80 som är många drömgräns. Ja, men vad härligt. Då är ni eniga med mig där. En annan kanske intressant här inför OS-kollektionen. Men kortbyxor på herrspelare? Nej, plikt. Plikt? Fridropp, absolut. Fridropp, ja, absolut. Jag tycker absolut att de ska kunna ha det. Fridropp. Ja. Absolut. Var kommer den här plikten med en fas ifrån? Ja, men du ser ju. Ja. Hur ser det ut? Är det snyggt? Det ser inte klokt ut. Nej. Jag vet inte varför. Och det är ju självklart så att jag är gammal och jag har bara sett långbyxor. Men jag ser och jag säger plikt. Nej, men det är... Det är helt klart en annan sak, det är det ju. Men den nya Europatourchefen, han var i en intervju i USA och så sa han till reportern att tror du på riktigt att man om tio år kommer att spela långbyxor? Och reportern var så här, galen på dem. Självklart kommer vi spela långbyxor. USA som är i vissa fall så oerhört konservativ. Ja, intressant. En liten vattendelare här då, i så fall. Sen har vi nästa. Jag har två bilder om bollen. Vi har fotbollsgolfbollen. Katarina, vad tycker du om den? Ja, fridropp. Mm. Har du provat att spela med en? Ja, jag har faktiskt spelat fotbollsgolf, har jag gjort på, men det är länge sedan. Ja, just det. Jag hade helt fel skor. Det trodde jag skulle bli en sån här som kubb. För att alla skulle göra det på AV och sånt där. Jag tänkte, det här kommer slå. Men... Ja, jag hade fel skor bara. Fotbollsskor skulle jag nog haft. Ja. Men jag är ju barnslig, hade på att säga. Jag gillar ju allt som har med bollar att göra. Och gärna i den. Jag gillar ju skogsgolf också. Sånt. Så att, ja, jag är fridropp. Ja, Patrik. Ja, fridropp också. Jag tycker det är en kul grej. Jag tror inte det kommer bli så himla stort i och för sig, men ett sätt att spela golf på ett annorlunda sätt. Vi har ju frisbeegolf också som är populärt. Ja, men nu tänker jag på den här Tom Watson-bollen som han spelar med för att se den lite bättre. Vad säger du, Katrin? Men är det en golfboll eller en fotboll? Det är en golfboll. Det är alltså inte fotbollsgolfen, utan det här är en golfboll. Okay. Det var den Tom Watson spelar med i US Masters för att se lite bättre. Okej, du tar tillbaka då. Då är jag nog inne på... Nej, fridropp. Fridropp, absolut. Ja. Jättesöt. Ja, men tydligen så ska den synas lite bättre. Så, och det kanske kan vara härligt. Nästa bollfråga då är... har lite med det här med att caddies går bakom hela tiden på LPGA-turen har varit lite diskuterat. Mm. Nu har jag min långsamt spelgrej här. Och det är linje på bollen, fridropp eller plikt? Fridropp. Det är självklart. Självklart. Ja. Men jag tänker alla som ska ta efter det här, Katrin. Det tar sån tid. Man ska Ja, men vet du, om du inte har linjen, då ska de ändå göra så här med liksom texten, titles eller texten. Just och det tar lite längre tid. Det där är bra. Och putta fler gånger. Och putta fler gånger. Exakt. Snyggt, men då kan man också störa honom. Det är bra, okej. Okay. Ja, jag håller med. Jag håller med fullständigt. Fridropp. Ja. Men däremot kan vi ta upp, alltså, nu när ankringen just här försvann, så våran puttexpert, Jon Karlsson, han tycker nästan det där är... Fusk, eller? Ja, men det är väldigt stor hjälp, är det ju. Ja, för det är det jag tänker på som det var diskuterat på LPGA-touren, att caddisen går bakom och siktar att nej, men det är en del av spelet. Och då tänkte jag, kan man inte förlänga det till det här? För det är väl också en del av spelet att kunna sikta. I sådana här moderna vad de nu heter, analyser, så tydligen kan ju ingen sikta. Så att jag förstår ju att det finns. Men ja.
hur siktar man med den där fotbollsbollen? Ja, det är ingen siktgrej, det är bara... det är bara... Snacka om stökigt. Ja. Ja, det är en estetisk fråga. Men jag håller ju med dig. Ja. Att du kan ju inte säga att bolltillverkare slutar märka på bollarna. Så, att, så den är nog för svår att få kontroll. Alltså att forma den regeln blir för krångligt. Vi släpper det då. Så pratar vi lite om OS-herrarna också. Det kan vi väl ge oss in på, Patrik, eller hur? Absolut. Även om absolut. Det... och då har vi ju det här laget just nu. Vi har Henrik Stensson som vi ju tror är given världssexa som han är. David Lingmött. Känns det här klart? Vad säger du, Katrin? Ja, är han topp 6 idag? Nej, jag bara skojar. Ja. Lingmött, vad ligger han? Nej, kanske 40 någonting. Ja, 46. Ja. Nej, men ja. Det känns ganska klart. Ja. Det ska väl till lite vinster här då för att det ska vara någon. Vi har väl fyra topp 100. Kristoffer Broberg och Fredrik Jakobsson. Mm. Ja. Men jag tror Alexander Norén här efter. Ja, gått om. Nej, gick ju in på topp 100. Okay. Mm. Men det ska väl till lite vinster här för att det ska... Och han är i så bra form också. David, ja. Sen är han ju, han är ju inne i topp 50, va? Och då kommer han ju åt de här tävlingarna som också ger mycket poäng. Liksom. Så att, Kotte där var ju inne på en VGC där och skulle kunna utmana där. Men ja, det måste till... någonting större för att det ska vara... Men det är ju absolut öppet. Alltså, det är ju ingen... Och apropå mitt jobb så får jag ju jobb, det är potentiella spelare, så det är ju en 3-4 spelare om andra platsen som skulle kunna ta en plats. Mm. Och det kan vi inte komma dragande med en vecka innan. Utan jag tänker en sån som Peter Hansson, det är ju, han är för långt borta, men han var väl den första som pratade om OS av alla egentligen. Jag spelar tills OS är och sådär. Men vi hade den första samlingen vi hade 2011 där, det var med herrspelarna. Då hade SOK bjudit in Thomas Johansson, tennisspelaren, för att prata om OS. För det påminner ju om varandra, liksom tennis är en individuell sport och pengar och proffstor och sådär. Och han sålde in OS kan jag säga, till de här killarna. Alltså fick dem att längta och verkligen vilja vara en del av det här. Så att, jag tror det vi har hört i alla fall, både killar och tjejer, så har det liksom från början att jag vill verkligen... Många har förlängt sin säsong, eller sin karriär säkert, för att kunna ta en plats. Så att det, jag gillar det här, för ni säger att vi kommer att ta 4 medaljer. Det är för att det liksom sitter där, att det är kul det här med OS. Det är underbart. Ja. Vi har ju en liten getingbo på här sidan också. USA är ju typ i samma situation som Korea på ett sätt. Jordan Spieth, Bubba Watson, Ricky Fowler, Dustin Johnson just nu i laget, Patrick Reed lite... missnöjd innanför topp 15, men kommer inte få spela som det är just nu. Vad snygg bild. Men vad tror ni, kommer det vara de 4 som är på översta raden eller? Ja, de känns väldigt starka faktiskt. Mm. Bra form. Ja, det är svårt att slå sig in där tror jag. Ja. Och USA är väl också en sån här typisk OS-nation. Ja. Spela, i och med att det är individuellt också tänker jag. Hade det varit lag här, hade varit en annan... kaka. De har faktiskt shorts i sin OS-kollektion. Har de shorts? Mm. Men för inspelning... Katrin. Sorry. Plikt. Men du, kan inte du få bevaka ett inspelningsvarv då med shorts? Jag ska göra det. Skicka hem på Instagram. Ja. Ska se hur snyggt det är. Men OS har väl... De kan ju sätta sina egna regler. Men det är IGF. Man kanske får spela... Eller IGF. Ja, okej. Okay. IGF har ju tidigare bara haft ett mästerskap. Det är ju VM för amatörer. Ja. Och där får man ha shorts i alla fall. Så det kanske är shorts i OS? Jag vet inte. Det är ju varmt i Brasilien. Nej, det är inte så varmt. Nej, okay. Det är ju augusti. Vår. Ja, just det. Halvtid. Och blåsigt. Nej, men då spelar de i långbyxor. Ja. Synd för Katrinen där som hade sett fram. Vår kollektion är bara långbyxor. Ja, okej. Okay. Ett annat intressant land tycker jag är Sydafrika. Mm. Som ju har... nu är det faktiskt fel bild här. För nu har Brandon Grace gått om. Han är 11. Han är 11, Louis Oosthuizen är 12 och Charles Wartsell har ju vunnit i år. Och jag tycker han är en av världens mest underskattade spelare. Just när han är på så är han ju så jäkla på. Mm. Och det, alltså, lite segrar och så skulle ju Louis Oosthuizen kunna vara utanför. Det här är ju superspännande tycker jag. Också just att de är så nära 15 allihop. Mm. Vem kommer att spela för Sydafrika tror ni? Alla 3.
Alla tre? Mm. Ja, det är möjligt faktiskt. Mm. Och det är det vi ska följa det här i något som heter OS-kollen hela året. Det är därför vi pratar OS nu, även om det är augusti. För att det är ju de här liksom bubbla nationerna som är så himla spännande. England borde också vara det. England är spännande också. Och där är ju Danny Willett då, Masters-ägaren, mm. och Justin Rose. Och då har vi liksom Fitzpatrick och Paul Casey och mm. några till. Hur tror ni England kommer se ut i OS? De är egentligen de stora förlorarna, höll jag på att säga. För att de måste ju, det blir ju en. Storbritannien liksom. Normalt ja, just så tävlar de ju för Skottland och Wales. Och, just det. Så att de går ihop i ett. Jag har inte ens kollat Skottland, Storbritannien-rankingen. Ja. Är det verkligen? Mm. Justin Rose och Danny Willett. Nordirland i och för sig. Men... Ja, Rory ska ju spela för ja. Irland, har han bestämt sig för. Ja, så han är Irland och ja. Där är det också tufft för att det, om Rory bestämmer sig för Irland så är det någon det blir synd om. Och då ska fan bort någon annan. Ja. Men just det, det är inte ens, är en sån som Russell Knox som spelar bra Skottland då är han i samma. Då går han in i samma. Ja. Det är ju spännande. Så det är lite tufft. Mm. Ja. Mm. Det har jag inte ens kollat upp. Men vem är bäst i Skottland? Är det Russell Knox? Det måste vara det va? Jag vet inte. Ja. Vad jag tänkte på, om vi ska ha en liten rolig fråga då, ur svenskt perspektiv. Vilka tror ni spelar OS 2020? Det känns ju ganska klart i Sverige i år. Men vilka tror ni spelar 2020? Ja, på damsidan får vi, tycker jag, Sagström. Mm. Ser spännande ut helt ja, klart. Ja, absolut. Ja. Ja, sen... Ja, Anna. Är det tre stycken kanske? Vad sa du? Linnea Ström kanske? Linnea Ström. Anna tror jag definitivt kommer. Det är ju bara 4 år dit. Ja, det är bara 4 år. Ja, men det är ingen av våra OS-spelare på damsidan är ju last gamla. Nej, direkt, precis. Att, och förhoppningsvis så har vi fler spelare in topp 15 ja. Då, om det är samma uttagnings. Så att vi ja. Kan få in kanske 3 topp 15 eller gärna 4 naturligtvis. Men det har vi aldrig haft, så att... Det kan vara ett mål i sig då. Man ska ha höga mål, det är bra. Ja. Vilka tror du spelar för? På damsidan? Ja. Alltså, vi har ju Anna och Pernilla och Karro kommer fortfarande vara väldigt högt uppe på LPGA tror jag, även 2020. Sen har vi ett gäng, Madeleine Sagström och sen Linnea Ström och vi har ytterligare 3-4 spelare till som kommer bli proffs till hösten och satsa. Så det är jätteovisst. Alltså, ja. De kan säkert utmana Anna och Pernilla och Karro, men men jag tror det blir 2020 en av dem som kommer att slåss om platserna igen, tror jag. Ja, just det. Precis. Det. Jag tänkte på här sidan då, för Henrik kanske inte spelar, eller så gör han det, om han tycker och älskar OS. Men vad tror ni på här sidan, om vi ska ta ut 2 2020-namn? Det är klart, så han är 44 då va? Det är ju ingen ålder. Verkligen inte i sig. Nej, men det är från att vara skadefria och ha motivation kvar så är det ju... Då är ju Henrik ett namn för 2020, definitivt. Och de som är i som på David och så Jonas kan jag tänka mig. Mm. Kinnhult kanske? Kinnhult, ja. Absolut. Slänga in där. Det tror precis. Jag. Mm. Absolut. Sen har du ju ett gäng kille, jag menar, Kotte Broberg och Karlberg med flera där som kanske vill göra en. Kotte tränar som koreanskarna. Så, ja, så men, Kotte kan vara där då. Ja. Kinnhult kommer vara där. Ja. Ja. Förhoppningsvis samma grej där. Att vi har killar som är uppe på och nosar på topp 15. Just det, det är det absolut bästa det är sättet. Det bästa. Ja. Men vad tror ni om det, är det IGF som har satt reglerna för det här rankingsystemet? Eller hur? Ja, tillsammans. De är paraplyorganisationen för. De fick ju ansvaret för det här. Sen ingår ju alla torer och allt det här. Så att det gör man säkert en utvärdering på efter Rio då. Om man tycker att det här var rätt kriterier och spelform alltihopa liksom. Men det är de som har satt det. Mm, just det. Ja, spelform säger man att man har diskuterat med spelarna. Det vet inte jag om det är så. Men man har haft en dialog med domare. Det är möjligt för att Ian Poulter kanske skulle tycka att det var match då. Men han är ganska långt från Storbritanniens OS-lag ska vi säga. Det har jag inte ens tänkt på, men det är klart att det är så i OS. Vi ska bara, i och med att vi är ett aktuellt program, så ska vi bara trumma igenom också vad som hände lite på tourerna i helgen. Och om vi börjar med Valderrama så har ju Sergio Garcia sett till att vi är tillbaka där med Spanish Open då, för första gången efter
5 år sedan tror jag var de hade tävling där senast. Vad tycker ni om att Spanien och Valderrama har ropat till tävling igen? Ja, det känns fantastiskt kul faktiskt för det är, och som banan var nu i helgen var helt grym för dem. Alltså, jäklar vad de fick slita. Jag tycker alltså Valderrama är ju en utmaning i sig och jag tränar säkert växt lite till nu, lite smalare. Så att Jag tror det är det som är grejen att de här har vuxit ihop. Ja. Har vuxit ihop och nej, jag tycker det känns helt rätt att Spanien och Valderrama har en bana. Ja, men jag tänker så här Ryder Cup perspektiv att de liksom får de ska vara med där liksom. Det känns som det ska liksom att de är där. Precis. Och vann då, och som du var inne på, tufft. Andrew Johnston vann då på plus ett. Fridropp eller plikt på hans skägg, Katrin? Vad säger du? Plikt. Ja. Två slags plikt. Ja. Och sen så också det här, vad säger ni? Can't wait to get hammered. Vad säger ni från förbundet om er spelare ska säga det i OS? Efter ett guld. Men det är roligt det där. Det är ju brittiskt. Det kommer direkt på något sätt. Men plus ett på en otroligt tuff Valderrama. På PGA-touren då så vann ju Brandon Grace som vi nämnde på Harbortown. Och något som jag tycker är kul, det är ju då Harbortown och Valderrama, att de här gamla banorna, Harbortown gammal PTI-banor, så Valderrama från, är den från 70-talet någonting eller? Men just att de här som Robert Trent senior sa, kallade det för bunker in the sky så att säga. Precis. Att det var rätt kul att se Luke Donald spela med Jason Cockrack. De skiljer sig 45 meter i längd. Men de måste spela banan på samma sätt. Ja, det är kul när det blir strategin. Ja, så att inte skorna drar iväg och blir liksom så här minus 18-20, utan det är liksom... Vad tror ni en vinnarskor, på tal om det, det är ju absolut inte det här på OS-banan. Nej, verkligen inte. Men hur tuff tror ni man kommer göra banan? Alltså kommer man göra det hårt och snabbt och vilja att det ska vara? Ja, grinerna kan de inte göra så snabbt, sa han. Därför att om det blåser så som de tror så kan de inte klippa ner dem. Inte bollen stilla. Nej, det kommer inte bollen ligga stilla. Jag tror det kommer ha jättemycket att göra med vind. Vilken typ av vind det är. Sen en sak som vi inte nämnde tidigare där, det med... Det här området, man har inte fått ta ut någonting ur området och man får inte ta in någonting. Och därför sanden kommer variera en del i bunkrarna. Så att det blir lite annan. Ingen har sett banan, ingen har spelat den. Så det blir så liksom från scratch. Så. Men är det sandtypen som skiljer sig i bunkrarna? Ja, det kan vara lite olika beroende på. Man har alltså inte fått göra några större förändringar så sett. Det där måste ni prata med Stensson om. För att han är en sån som kan gå igång på sådana grejer lite för mycket. Han har fått rapport. Ja, jo, men bara så han inte blir sådana här gnällo liksom. Utan fokusera på... Inspelsvaren kommer ta 6-7 timmar bara. Testa alla bunkrar. Ja, nej, men jag tror vinden är en faktor. Nu gick de med dem. När de spelade testeventen, de spelade bara en runda. Det var superförhållande. Det var ingen vind. Det var varmt och bollen flög bra. Så var väl vinnarskåren 600 tror jag. Det tror jag... Jag vet inte, de ska ha spelat tournament 10 och så. Så att den killen som vann tror jag är webbkontorspelare. Brasiliansk kille, eller har varit i alla fall. Tjejen har varit LPGA, va? Tror jag. Vem var det? Miriam. Nugget. Ja. Nej, men ja, det är svårt att säga. Men om vinden kommer vara en faktor. Eftersom det är så pass öppet. Och, så att det är jättesvårt att säga, tycker jag. Men är det fina förhållanden så kommer vi nog ligga där. Ja, ja, det får vi se. Det blir spännande. Och så LPGA-touren då, som väl inte alla svenska kommentatorer varit lite arbetsmiljö. De låg och sov. Men Minji Lee vann då i varje fall efter 30 slag sista 9. Kutade om en 64 sista dagen. Och hon är väl högst rankad, kommer väl vara, eller kanske redan är av australiensiskorna i sig. Hon är högst upp. Carrie Webb är tvåa nu. Är hon också... från Korea ursprungligen. Minji Lee, jag tänker alla Lee. Jag kan faktiskt inte det. Ja, jag vet inte det. Ja, och om hon är född i Australien eller ditflyttad som unge vet jag inte. Men hon spelar amatörtävlingar för Australien i alla fall. Ja, just det. Ja, det har hon gjort en del. Hon låg precis bakom Anna tror jag på världsranking innan, just det, innan veckan här. Och så då flyger de väl till Kalifornien nu i helgen, va? San Francisco. San Francisco. Är det någonting ni visar, Katrin, eller? Swinging skirts heter det, va? Ja, jag tror det går, dock utan svenska kommentatorer. Nej, okej.
man ska... Mm. Ni sparar till godbitarna. Ja, lite så. Nej, men det är svårt att... När de spelar borta, vi kommer att ha många tävlingar från västkusten ändå. Ja. Så att, ja, men det blir ju drygt sista nio, då börjar klockan bli 23.00 och sen så ska man sitta. Ja, det är lite tufft. Ja. ANA Inspiration var ett test, eller hur? Ja, nej då, det är så spännande. Alltså så att det går jättebra. Ja, vad härligt. Men det blir kul, det ser vi fram emot att se och följa. Och Pernilla Lindberg som är 10 senast, hon är ju på G nu. Ja, absolut. Kan spurta upp. Jättekul att ha er här. Vi ska ju följa OS hela året här. Och se vad som händer med rankingen och så. Det känns stabilt för Sverige. Jag känner mig trygg med medaljerna nu faktiskt. Mm. Vad kommer hända nu då? Vad är nästa grej på jobbet för er på den svenska OS-satsningen? Ja, nu är ju klädfokus för min del. Och flygresor bokar upp... Och återigen, vi håller på med något som kallas för longlist. Det är alltså alla potentiella. Plus att spelarna ska ha 2 caddies var, ifall den ena blir sjuk. Man kan inte komma sent och ändra. Liksom. Då ska man ha med allting nu. Så nu ska alla formulär in. Så det är jag mitt i. Det är mitt fokus just nu. Just det. Sen ska jag faktiskt på en pojktävling här i England. Nästa vecka. Så det är lite. Och vilken ålder? Ja, det är pojk. Det är ju 15 till 18-19 då. Så Fairhaven och Lidham St. Anne's. Två tävlingar som går parallellt. Spännande. En här tävling, en pojktävling. Det är ju en sån här, de kommer ha sina ordinarie caddies men har en reserv. Man skulle kanske ha svensk caddie. Tänk på OS. Ja, nej, jag tänker på OS, ja. Ja, nej, men det är ju fall någon, om caddien blir sjuk. Ja, jag förstår. Men jag bara tänker som en liten spännande grej att man måste ha caddien från samma land. Ja, då har faktiskt de flesta valt någon släkting, kan man säga. Jaha, spännande. Och det är nog ganska smart. Som reserv, ja. Som reserv, ja. Vad händer för damerna nu då, Patrik? Ja, jag håller just precis på min flightrutt, eller flygrutt här runt i USA. Mm. Jag har väl 3 resor, tror jag, innan OS över till USA, så det är att jobba med spelare. Härligt. Katrin, hur känns det att slippa det här resschemat som de har nu? Underbart. Underbart. Ja, jag fasade lite över den här 30 timmars flygningen. Eller när jag fick reda på att det var så långt, det borde jag ju veta. Till Brasilien. Ja. Ja, det är en bit. Men jag har några månader att ladda. Det är inte så många timmars skillnad här, det är skönt. Ja, det är bra. Det säger sådana här sömnforskare att det där ska man ha respekt för. Bra. Absolut, ja. Men det är bara 3 timmar, tror jag. Ja, det är 3 timmar. 3 timmar i augusti kommer det vara. Brasilien liksom, ligger ju så härligt. Ja, men det är ju bra. Det klarar man av. Och bra också nu som ska kommentera. Ja, det var det. Du skedde upp ett litet ljus där. Men ska vi ha på plats, eller? Ja, det ska vi ha på plats. Ja, ni åker dit. Ja. Hela gänget. Ja, vad kul. Mm. Vad roligt. Det blir superkul. Det blir jättekul. Ja, kanske också ska jag åka dit. Supertack för att ni var här. Och nu ska vi bevaka OS, det lovar jag, från vårt håll hela året. Och vi ska tagga för vi har satt golfsändningarna, Katrin. Härligt. Och tack för att ni tittade. Och gå in på teaparty.se och snacka lite om det här programmet. Och gilla oss på facebook.com/teaparty.se. Ja, dubbla dotadresser, jättekonstigt. Tack så mycket. Hej, hej!